Ja, hej. Vad trevligt att få komma hit. Det känns jätteinspirerande att få vara med här idag. Annars så sitter jag ju i Engelska parken som inte är så långt härifrån på Uppsala universitet. Och vi ska se om vi får igång lite bilder. Ja, vad bra. Så jag är här idag för att ge en kulturarvsforskares perspektiv på Ulleråker. Jag är del i ett projekt som heter Ulleråker funktionsnedsättning och kulturarv. Och det här är de sista skälvande månaderna av det projektet, som började 2017. Och vi arbetar... Ja det är Riksantikvarieämbetet som har finansierat det. Och syftet är att bidra till att utveckla metoderna för att inkludera ett komplext kulturarv i stadsomvandling och i det här fallet då som Ulleråker, att man gör ett helt nytt bostadsområde. Och det vi vill belysa i projektet är bland annat vad som händer med minnet av institutionen och de personer som har varit där. Och vilken historia och vilket kulturarv lyfts fram i och, med att i och med ombyggnationerna? Och hur kan platsens historia göras relevant för de som flyttar in? Men man skulle också kunna lyfta de här frågorna till ett mer övergripande plan där vi kan titta på kulturmiljövårdens riktlinjer och policy där kulturmiljölagen fastslår att ansvaret för kulturarvet delas av alla. Och att både nuvarande och kommande generationer ska kunna få ta del av en mångfald av kulturarv. Och vi undrar ju då vad som in kan ingå i den här mångfalden. Vilka är det som blir del av kulturarvet och vilka får ta del av kulturarv? Och vem tar ansvar för att se till att det blir vi har tittat på planer, främst från ifrån kommunen, men också media, nyhetsartiklar, namngivning, men sen också en väldigt viktig del är konst och kreativitet på platsen. Det här är ju inte något som sker bara i Uppsala och på Ulleråker, utan det här är ett globalt fenomen sker över hela världen i och med att psykiatrin har förändrats. Så att det finns ju då planerare över hela världen som slåss egentligen med det här problemet hur man ska kunna integrera en plats som förut har varit skild eh, och avskärmad ifrån omvärlden till att bli en del av samtiden, bli en del av eh, en stad till exempel. Och eh, som ni ser i det här översta citatet så kan man säga att asylum adaption, det har blivit mainstream, det har blivit eh, något som sker hela tiden. Men hur hanteras då den här situationen som ju kan vara komplex? Eh, forskarna Joseph Kerns och Moon, de föreslår att det ofta eh, uppstår en strategisk glömska och ett selektivt minneskapande på de här platserna. Och Det här är ju vi intresserade av. Hur sker de här processerna på, på Ulleråker? Här ser ni lite bilder ifrån Ulleråker. Eh, och egentligen miljöer som inte alls ser ut så här längre. Och Byggnaden i mitten är helt borta idag. Eh, ja, så det här är ett av många områden och det jag säger är applicerbart på Ulleråker men också kanske mer generellt förhoppningsvis. De här nedlagda sjukhusområdena, de är ju då ofta platser som har ett kanske komplext kulturarv som associeras med någonting som kan vara negativt eller ambivalent på olika sätt. Och det kan också vara så att platserna är kopplade till händelser eh, och, och företeelser som samhället kanske helst vill glömma. Det kanske inte är någonting som man har velat lyfta fram. Och Vad sker då när vi kanske ändå vill ta oss an det här svåra och komplexa som en kanske nödvändig del av vår historia? Eh, det som ofta händer är att kanske patienternas berättelser inte får så mycket utrymme, utan att det är andra aspekter som lyfts fram. Men kulturarvet på en sån här plats kan ju vara så väldigt många olika saker. Det går liksom inte att säga att det är mörkt bara, ljust bara, utan det finns liksom allt på en gång. Och allt handlar väldigt mycket om vilket perspektiv man har. Och här är bara några förslag på vad som skulle kunna ingå i den här platsens kulturer. Därutöver så finns det väldigt många aktörer som är inblandade i den här platsen. Och I projektet har vi försökt att se just bredden av aktörer. Och vi har talat med länsstyrelser, region, kommun, Svenska kyrkan fastighetsförvaltare, fastighetsförädlare patient och personalföreningar, eh, arkivpersonal eh, konstnärer, konstföreningar, privatpersoner. Och det tar ju inte slut där, utan det finns naturligtvis fler. Eh, och tittar man från ett kulturmiljöperspektiv så vill man ju gärna öka delaktigheten och dialogen eh, inom kulturmiljön. Eh, problemet på en sån här plats är ju att ofta många har lämnat området. De som har varit verksamma eller varit patienter finns inte kvar. Och det här gör att det kan bli svårt att hitta den här samtalsparten som mycket av kulturmiljövården bygger på för att bli då mer demokratisk och öppen. Vad säger då kommunen? Vad är det man vill göra ute på Ulleråker? Det här är visionen för Ulleråkerområdet. Ulleråker är en stadsdel för hela livet. En plats med både stadens liv och naturens lugn. Mellan två universitet möts människor för att skapa morgondagens idéer. Här är ett hållbart liv enkelt. Cykeln och kollektivtrafiken är förstansvalet. Ulleråker är en modern stadsdel på historisk mark. Och här ställer ju vi oss som forskare frågan, vad menar man? Hur kan man hur går det till att vara en modern stadsdel på historisk mark? Hur gör man, helt enkelt? Och ett försök att fånga in platsen är ju att göra en kulturhistorisk utredning. Och det gjorde man också på Ulleråker 2014. Och här ser ni då ett utdrag ur den utredningen. Det handlar om att identifiera olika värden och här är de då kopplade till berättelser om vårdideologier, syn på ohälsa, eh, metoder eh, och sociala förhållanden. Men också på synen på hierarki och människor på, på platsen. Och sen har man också då identifierat olika strukturer eller teman som man vill lyfta fram. Hus i Tallpark, Barockslottet, Landmärke, Stenstadskvarteret. Och utifrån det här då så värderar man och försöker välja ut eh, vad man ska ha kvar. Men ska man skapa en modern stadsdel med 7000 eh, nya människor som ska bo där så måste, kan man inte allt bevaras och en del måste rivas som vi ser ett exempel på här. Då. Sen är det här också nära förknippat med sådana saker som rebranding och placemaking. Ehm, och Det är nya namn på företeelser som har pågått länge. Ehm, och Det ni ser exempel på här till höger är hur det såg ut på 90-talet när man gjorde reklam för den första delen som sig om till bostäder. Ehm, där man gör reklam genom att säga att “to live well is to feel good” ehm, och ingen kommentar om vad den här platsen är för någonting över Idag eh, Idag pratar vi mer om varumärkesförflyttning, där området ska bli galet bra, eller där man vill använda dådens koppling till kreativitet, för att skapa nya positiva värden i området. Och det kan ju låta drastiskt, men det handlar ju också om en idé om de här platserna som kreativa konstnärliga platser. Och... Att man vill ta vara på någonting som känns positivt och nytt och som kan ladda området med någonting som gör att det lockar 7000 nya eh, människor dit. Ehm, och mycket av den här idén om de här platserna som konstnärliga och kreativa handlar ju om ett syn på eh, eller ett, en idé om ett samband mellan konstnärers kreativitet, originalitet och mental hälsa. Ehm, och där den psykiatriska institutionen kan bli garanten för utanförskap, som både kan vara eftertraktat, ehm, men också föraktat ifrån olika perspektiv. Ehm, och det här är då en idé som delvis kan förstärkas, i hur man berättar om de här platserna. Hur man förhåller sig till till samlingar till exempel av konst. Men det vi kan säga är att det finns väldigt många uttryck av konst och kreativitet i den här typen av områden. Och De kan delas in i tre olika huvudkategorier. Där vi har gallerier, museer, samlingar på plats. Och det kan då vara spår av konstnärlig verksamhet utförd av patienter. Det kan vara inom behandling eller utanför behandling. Det kan också vara sådana saker som till exempel de kulvertar som vi hittar i Beckomberga och i Lillhagen, där patienter har målat i kulvertarna. Det är också offentlig konst som kan vara beställd under tiden sjukhuset fortfarande var verksamt. Men sen kan det också handla om ateljéer, artist in residence och andra typer av inbjudna konstnärer till området. Därutöver får vi lägga till det här icke sanktionerade som också alltid dyker upp naturligtvis och ibland också som reaktion på den mer sanktionerade konsten. Och vi tycker att det har varit intressant att kunna jämföra flera områden där det finns eh, liknande utveckling som då till exempel som jag nämnde Beckomberga, Lillhagen, Sisjön men också internationellt där man kan se liknande drag. Ja, inom det här projektet då så har vi ju sett hur konst och kreativitet används som strategi inom urban utveckling och inom kulturmiljövården. Och, och i konstprogrammet för Ulleråker, KUR, så citeras och diskuteras Dorothea von Hantelman, How to do things with art, där hon säger att det finns Uh, a pragmatic understanding of arts societal impact. It sustains or co-produces a certain notion of history, progress and development. Och tittar vi vidare i det programmet så framställs konsten just som en resurs. Uh, en resurs som ska uppfylla väldigt många olika önskemål. Det ska bidra till ekonomi, ekonomisk utveckling, hållbarhet, demokrati tillgänglighet, jämställdhet, delaktighet, mångfald. Och jag ska avsluta med en rad frågor. För Vi är precis i den här skrivprocessen där vi försöker knyta ihop säcken kring det här. Och de frågorna som vi brottas med och som kanske också kan komma upp till diskussion under det här konstdygnet eh, handlar om hur kan minnet av patienter och anställda bevaras och presenteras på ett respektfullt sätt som också gör historien relevant även för nyinflyttade? Kan konst hjälpa psykiatrins kulturarv att bli del av samhällets kollektiva minne? Kan konst hjälpa oss att tänka kring det förflutna? Kan konsten hantera dessa platsers komplexitet? Eller behöver vi fler och andra strategier? Tack så mycket.